kjekt å være her sammen med alle dere. Få lov å lovprise og synge for Gud. Håpets og frelsens Gud. Jeg har tatt med et lite ord til dere I dag, og en liten historie, som jeg håper må bygge kraft I dere og mot dagene som vil komme. Denne historien den begynner på en mandag, 3. august 1992, under sommerolympiaden I Barcelona I Spania. Og det var på den store olympiastadion at startskuddet gikk. Før semifinalen I 400 meter. Og den store favoritten til dette løpet her, han heter Derek. Han heter Derek, hva var navnet igjen? Derek Redmond heter han, fra Storbritannia. Men om lag 100 meter ut I dette løpet, så falt han plutselig sammen. Det var fordi ene hælbåndet hadde røket. Og så kom plutselig førstehjelpen løpende mot han. Men han vinket dem av sted, bort med dere. Han kavet seg opp igjen på beina og prøvde å begynte å hinke desperat bortover for å kunne prøve å fullføre løpet. Og det han sa til seg selv var, «Jeg har ikke lyst til å bryte. Jeg vil ikke bryte.» Men oppe på tribunen så var det en mann som plutselig reiste seg opp. Han hadde på seg t-skjorte, tennissko og en skyggelue der det står «Just do it». Bare gjør det. Og mannen, han brøyta seg fram, dytta sikkerhetsvaktene vekk og løpte ned på banen og omfavna Derek. Denne mannen heter Jim Redmond og han var faren til Derek. Og faren var en type som hadde gjort alt for sin sønn og satset alt han hadde på idretten hans. Og når han la armen sin over farens breie skuldre, og så fortsatte de bortover banen. Og mora og datteren så dette her på TV, og de gråt. Og så alle folka på stadion, de reiste seg opp I full jubel, når de så faren og sønnen som gikk sammen og kjempet seg fram over målstreken. Dette en veldig flott historie, og det ikke bare en historie, men det en sann historie. Det handler om en som ville nå målet. Og det handler om en far som ikke ble sittende på tribuna. Nei, det ble han ikke. Men han var ved sønnens side og kjempet sammen med han. Det ikke vanskelig å se parallellene her, I vårt kristne liv. Vi har et løp å gå vi også, og så har vi et mål vi skal nå. Da det godt å vite at Herren ikke bare gir oss et nådens startskudd I starten av løpet, men at han med oss hele veien. Og han gir oss nåde, og han gir oss kraft I hele løpet. Han svikter aldri. Men det hender jo til stadighet at vi snubler, både I tanker, I ord, og I gjerning. Og da gjelder for oss å ikke dykke ned I motløshet, eller å gi opp, miste håpet. Men vet dere hva vi skal gjøre? Vi skal reise oss, og vi skal reise oss I Jesu Kristi navn. Det det vi skal gjøre. Fordi på Golgata har han gitt oss en seier som vil holde, og den vil ikke bare holde I livet, den vil holde I døden, og den vil også holde I dommen. Og det sant. Og så det en ting jeg vil dere skal huske, at Gud, han teller ikke fall, men han teller skritt. Og målet at vi skal fullføre. Og dere må inderlig ta det til hjertet og huske at Gud ønsker ingen synders død. Og så står det noe veldig fint som Paulus forteller oss I 2. Timoteus kapittel 4, vers 7. Der sier Paulus, «Jeg har stridd den gode strid. Jeg har fullført løpet. Jeg har bevart troen.» Dette skal være livsmottoet. Det ikke noe som viktigere enn å ta vare på troen I Jesus. Men det mange mennesker, og det veldig mange ting rundt oss som har lyst til å rive oss ned og ødelegge oss. Og det derfor jeg har lyst til at dere skal ta dette jeg skal si nå, virkelig til hjertet. Dere må huske på dette her. Vi må huske på at en tyv vil ikke bryte seg inn I tomme hus hvor det ikke noe å stjele. Det det verdifulle en tyv går etter. Satan vil ikke gå til stormangrep på hvem som helst. Han vil angripe dem som Jesus åpenbarer seg for.
Og av den grunn blir strategiske punkt I kampen for Guds rike. Han vil prøve å ødelegge dem. Han vil ødelegge dere, om det I det hele tatt var mulig. Men nei, det ikke mulig. Han vil ikke lykkes, for Jesus sterkere. Jesus mektigere. Applaus for Jesus. Og så har vi et nydelig vers som vi elsker. Det står også I Timoteus, kapittel 1, vers 12. Jeg vet hvem jeg tror på, og jeg viss på at han mektig til å bevare den skatt som meg betrodd til dagen kommer. Og nå har jeg lyst til å lese det første verset jeg leste om igjen, men nå skal jeg legge til vers 8 også. Jeg har stridd den gode strid. Jeg har fullført løpet, og jeg har bevart troen. Og til slutt så det da gjort ferdig en rettferdighetens krone for meg. Den som Herren, den rettferdige dommer, skal gi meg på den dagen. Ja, og ikke bare til meg, men til alle som har elsket hans åpenbarelse. Helt til slutt nå så har jeg lyst til å si dere noe. Se på Jesus. Se ikke på dere selv og se bare mørket og synden og det som tynger, men ha blikket fast rettet på Jesus. For det står skrevet, men han sa til meg, min nåde nok for deg. For min kraft fullendes I svakhet. Den fullendes I svakhet. Derfor vil jeg helst rose meg av min svakhet, slik at Kristi kraft kan bo I meg. Og når man hører slike ord, du får høre Guds ord og komme nær, så du får lyst til å bryte ut I sang. Virkelig, salige visshet, Jesus min. Han min. I all evighet. Så nå vil jeg bare si til hver en av dere at måtte Guds fred bevare dere, deres tanker og alt dere gjør I livet, og måtte dere bli bevart I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. När jag blev inbjuden till bröllop, det var egentligen för att sjunga välsignelsen över Per-Arne och Peggy. För den kille som du har sett som har sprungit så mycket här, det min son. Jag har 6 barn och han yngst, Aron, där borta. Och Aron och jag, vi aronitiska prästsläkt. Så när vi tillsammans med ortodox judar, de vill alltid att jag ska sjunga på bröllopet. Och sen har jag förmånen att sjunga också I Jerusalem med överste rabbinen för hela Israel. Välsignelsen över alla Guds folk I hela världen när vi var där vid västra muren. Med kanske 100 000 pers där. Så det är spännande uppdrag som hör till... Det ingenting jag kan kontrollera. Jag född in I det. Men jag så tacksam till Gud. Jag så tacknämlig till Gud för vilken förmån. Och det har öppnat så många möjligheter att präka evangeliet för judar. Och jag kommer att visa en projekt om, I slutet av min förkunnelse som jag håller på med I Jerusalem. Där vi har samtal redan nu varje vecka med minst 10-15 ortodoxa rabbiner varje vecka. Och ibland träffar jag olika ledare för hela Israel. Jag träffar premiärministern och olika minister I regeringen. Och många företagare och sånt. Och Gud har bara öppnat vägen för mig att kunna dela med dem. Men jag delar på ett lite ovanligt sätt. Jag delar ifrån skriften. Så om du tänker på det. Paulus pratade om att Apollos han delade från skriften väldigt mycket. Och Petrus han delade från skriften med judar. Paulus han satsade mer på de icke-judar, eller hur? Och den första... jag får backa lite. När man satsar från Bibeln och snackar med judar... Vilken del av Bibeln tror du att man måste satsa ifrån? Ja, precis. Man får läsa från Gamla testamentet. För man, judar I Israel, de har inte så mycket förtroende för det nya testamentet. Förstår ni det? Så man måste preka från Gamla testamentet.
Och vi judar, vi kallar Gamla testamentet, det är egentligen en förkortning för Neviot som är profeter, Ketubim som är skrivelse, och sedan det viktigaste. Vet ni vad det viktigaste är? Torah. Torah för de första fem Moseböcker. Så Torah, Neviot, Ketubim, det blir Tanakh. Kan ni säga Tanakh? Då har ni lärt er ett väldigt fint hebreiskt ord. Det är Gamla testamentet på hebreisk. Kan ni säga det igen? Tanakh. Jättebra. Så jag präker ifrån Tanakh. Jag går till Jeremias brev 31. Och vi ska titta på det om några minuter. För där står det om det nya förbundet. Så jag präker det nya förbundet för rabbiner. För de brukar undvika det. För att det är lite förvirrande det där. Det nya förbundet, det handlar om att vi ska var och en bli lärt av Gud. Låter det så som någonting du har hört från Jesus? Har inte han lovat det? Precis samma sak sista kvällen när han dog. Och från Ezekiel att det är den heliga ande som ska undervisa oss. Den heliga ande som ska fylla oss. Vilken underbar predikan förresten. Vad heter du? Reinor. Radar. Radar. Wow. Great preaching, man. I'm ready to run. I alla fall. Jag vill sjunga för er det här Amazing Grace. Och det här sista vers, det här hur hela jorden ska upplösas som sne. Jag vill titta lite på vad Bibeln säger om det. Går det bra? Men jag sjunger först. Amazing Grace. How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. För 45 år sedan satt jag i en pinsemenighet i Arizona. Och det var tre fina damer som satt bakom mig. Precis som det var idag för mig. Jag hade tre fina damer som satt bakom mig. Men på den tid satt jag längst bort för jag var väldigt rädd för att vara i en kristen församling. Jag är jude. Jag kände mig lite som att vara på en... jag kände mig inte hemma. Och jag satt så långt bak så att ingen kunde göra någonting med mig. Och jag försökte sätta mig in några rader så när de kom med kollektstaven. Har ni sett det på gamla lutherska kyrkor? Att de skulle inte peka med mig. Och jag är ganska stor av mig nu. Men jag var ännu större när jag var 21. För jag tränade med världens starkaste man. Så jag höll i bänken för allt jag kunde. Och när de gjorde det här altar call. Hur säger man altar call på norsk? Altar call. Inbjudan. Ja, inbjudelse till frälsning. Jag höll för allt jag kunde. Och plötsligt var det någon bakom mig som lyfte mig som jag var en liten fluga. Då tittade jag mig bakom mig för att titta på de här tre damerna. För att se vilken av, vad hade de gjort det där? Och de bara ler, smiler. Och det var en stor ängel som var osynlig som lyfte mig. Och det blir ännu värre denna kväll. För jag trodde inte på Jesus på den tiden. Jag trodde inte på Gud. Ja, allt det här var, jag var ett wretch. Jag var en wretch som det står Amazing Grace song. Och jag har några vänner här som också var wretch. Så vi är wretchklubben, några av oss här. Halleluja. Men då känns nåd ännu mer underbart, eller hur? Eller hur? Ni som har verkligen varit nere. Det var en självmordsförsök för mig när jag var 19. Men det räcker. Gud är så god. Han räddade mitt liv så många gånger sedan dess och denna kväll. Men jag var 19 när jag gjorde det här självmordsförsöket. 21 var jag när jag var i kyrkan. Och nu är jag 66 år. Jag är en farfar, jag är morfar. Jag har tre döttrar, tre söner, tre barnbarn. Barnbarn. Och du måste ge lite barnbarn snart. Ja.
Och jag nästan dog i januari från covid, och vi hade någon i huset som dog. Så på grund av det ska jag vara mycket mer frimodig att berätta vittnesbörd idag än jag brukar vara. För man vet inte hur länge man ska leva. Och jag vill förhärliga Gud för vad han har gjort. För jag kan inte ta ära för någonting. Jag har varit självisk, självcentrerad. Du vet, helt borta från Gud, inte har tro någonting. Helt ovärdig att stå här och preka. Men jag är inte samma människa som jag var då. Gud har förvandlat mig. Och det är det jag vill säga till dig idag. Det finns förvandlande kraft som jag ska be för er idag. Att ni ska smaka, och inte bara smaka, men det ska vara med er länge. Det är samma förvandlande kraft som jag har fått förmånen att vara med om. Du vet, jag trodde inte på mirakel, på helande, på någonting. Men jag har fått se 3 stycken väckt upp från de döda under 45 års tjänst. 3 stycken. Det första var en kvinna som hade överdoserat på heroin i Florida i 1977. Jag hade utexaminerat mig just den kväll från bibelskolan. Och jag har en vana som jag vill uppmuntra er att ha också. Kan jag ha min handkerchief så? Jag lärde det här för 45 år sedan från den heliga ande. Har ni varit på ett jättefin restaurang någon gång? Eller sett det på film där de kommer och säger, är det något jag kan hämta åt dig? Är det något mer? Är det något jag kan hämta åt dig? Att vi har den attityden för Gud. Ständigt. Och jag pratar nu speciellt med ungdomar. Kan jag få din hel uppmärksamhet nu? Alla som har en ungdomlig hjärta här, även om man är 90 år, går det bra, eller 80 år, eller? Jag är 66 själv. Herren vill att vi ska kolla hela tiden, är det något, Herre? För visst kan Gud säga, gör det här, gör det där. Men han tycker så mycket mer om när vi är ödmjuk. Och vi frågar honom, är det någonting, Herre? Är det någonting? Så jag var på väg hem från det här bibelskolfest som hade blivit ett bönemöte. Och plötsligt var det 3 timmars bönemöte. Och Gud uppenbarade så många saker denna natt. Det var, och jag måste bara säga när jag går vidare. Och jag, Albert, jag vill tacka dig att jag kan vara här. Och Albert är enbart här för att Gud har sänt honom. En så framgångsrik man i Afrika, och Herren kallar honom hit. Och han är här som en gåva till er. Och om du ska ha det mesta från Albert, du måste dra ut det från honom. Vänt inte bara att han ger det till dig, men verkligen dra ut från honom. Han har frågat er, vad är din vision? Vad är din längtan? Har en sån samtal med honom, visar vi. Och sedan stödjer honom i det. Amen. För så säger Herren, jag vill ha 20 sådana församlingar utifrån den här församlingen. Och det finns några här som har det i sig. Så gå och erbjud dig. Bygg tillsammans och sedan multiplicera. Det är Guds vilja. Okej, tillbaka till mitt vittnesbörd. De här 3 fina damer som satt bakom mig i den pinsemeningen. De bara smilade, och det var en ängel som lyfte mig. Jag kunde inte se honom. Men han bara knuffade på mig att jag skulle gå fram. Och jag vill inte gå fram i en kyrka. Men jag gick fram och böjde knä i alla fall. Och då jag försökte prata med Gud. Och jag hade ett problem, för ungdomspastor. Han var inte lika snygg som du, Helge. Men något åt det hållet. Han såg väldigt tisk ut i alla fall. Och jag är jude, och du vet, han hade ett väldigt tysk namn, Birchfield, och han kom ifrån Tyskland. Så det var inte min favoritperson som en jude att be tillsammans med, att koppla med Gud. Man har sina fördömer, va? Och så när jag försöker prata med Gud, han kommer och stör. Och först, han bara försökte vara hjälpsam. Men jag som jude, jag var inte van med det. Jag ville bara be. Och vet du vad jag bad den kväll? Om det här är sant, Gud, kan inte ge mig ett tecken på min egen kropp inom 24 timmar så att jag vet att jag vet att jag vet att det är sant. Och då kan jag ge dig resten av mitt liv helt och hållet.
Och jag kom hem och jag bodde i Scottsdale, Arizona. Och på den tid ägde jag gym. Förstår ni vad jag menar med gym? Träningsplatser. Tillsammans med tre andra killar. Och Albert, kan du bara ta telefonen åt andra hållet så jag inte ser när den flashar? Jag är så lätt distraherad, förstår jag. Det är bra att veta sin egen svaghet. Så det var så här att jag sa, Gud, ge mig gärna ett tecken på min egen kropp. Och den heliga ande talade till mig klart och tydligt. Och ni måste veta att jag växte upp i världens största synagoga i New York. Och jag så många gånger försökte prata med Gud och han svarade mig aldrig. Ett par gånger trodde jag att jag hörde någon viska mitt namn när det var vind i New York City. Men jag fick aldrig höra någonting från Gud. Och jag menade, jag var kanske 3, 4, 5, 6 år av mitt liv, att när min lillebror tuppade av, då hade jag händer lyfta i luften för att försöka höra från Gud. Jag hade en sån längtan att få höra från Gud. När jag var barn hörde jag den här historien om Elia. Och hur Gud var den som talade till honom i total tystnad. Det var Gud som talade i stillhet, i det här stilla susning. Hur säger man det på norsk? Ja. Och jag längtade efter att höra från Gud. Och just denna kväll när jag gav mig till Herren och trodde på Yeshua för första gången, då talade Herrens ande till mig väldigt klart och tydligt med, för den andra gången i mitt liv. Jag ska komma till den första gången snart. Andra gången i mitt liv. Och han sa så här: vilken tecken vill du ha, min son? Och jag sa, någonting liksom spettälska. Vet ni vad det är, spettälska? Lepra, sjukdom. Spetalsk. För jag hade några katolska nunnor hade visat oss diabilder på spetalsk när jag var 10 år. Jag tänkte det där var riktigt hemskt. Och Mosse hade spetalsk på händer och du vet. Jag visste inte vad jag skulle svara, så jag sa spedalsk. Och Herren sa, titta på dina händer. Och jag gjorde så här över bordet. Just när han sa det till mig. Så jag tittade på bordet först. Och det var massor med död hud där. Och sen tittade på händer. Och de var täckt med spedalsk. Och han som jag hade gått till kyrka med. Han heter inte Per Arne. Han heter PJ. Som är Paul James på engelska. Och PJ hade tagit mig till Pinsekyrkan. Jag hade följt med för att försöka övertyga honom att det var inte logiskt deras tänkande. Att försöka rädda honom från pinsemenighet. Förstår ni vad jag säger? Men jag misslyckade fullständigt. Och jag står här idag. Men när jag bad till Gud om ett tecken, då talade Gud till PJ i andra rummet som höll på att be för mig. Och Herren sa att de går till Rory nu. Han har bett om ett tecken och jag ger det till honom. Så han kom in och han tittade på mina händer och han är lite cowboy-typ. Okay? Så jag måste säga det på engelska, jag kan översätta det efteråt. Förresten, hur går det för er med min svenska? Förstår ni mig? Wow, halleluja. För jag som trodde jag måste snacka så här när jag kommer till Norge. Det var min Jan Hanvold-imitering. Okay. Men i alla fall... Så PJ, han kom springande in i rummet och han sa, Rory, Gud har sagt att han håller på att ge dig ett tecken. Jag sa, look at my hands, man. Titta på mina händer. Och han sa, whoa, det är bäst. You better stop asking God for signs. Han sa, ja, det är bäst att du slutar be Gud om tecken. Jag gick in på knä. Och gav mitt liv helt och hållet till Herren. Jag sa, om jag kan bekänna dig bättre med mina händer än utan. Men inte mindre än din. Och det var 45 år sedan. Men jag nämnde att Gud hade talat en gång innan dess. Och det var exakt 5 månader innan dess som Gud hade talat. Jag var ut och åt middag med kompisar. Och jag hade en känsla av ett hjärtattack. Och jag kunde inte äta eller sova i 2 dagar och 2 nätter.
Och efter två dagar och två nätter, då är det en av mina anställda. Jag hade 81 anställd på den tid i de olika gym. Och hon heter Loa. Och Loa, hon kom in till mig och hon sa: du är så envis. Fattar du inte att Gud försöker tala till dig? Nej, jag tror inte på det där. Jag vill inte leva livet med en kricka av religion. Jag vill stå på egen ben. Och hon sa: ja, men Gud tror på dig även om du inte tror på honom. Åtminstone kan du ödmjuka dig och fråga Gud om det är han som talar till dig. Och jag sa: Loa, jag vill inte göra dig ledsen, men okej. Okay. Och sedan ringde jag till New York för att kolla den här känslan av ett hjärtattack, om det var pappa som hade faktiskt haft hjärtattack. Och när jag ringde, då hördes det inom mig för första gången i hela mitt liv Guds tilltal. Och det var: jag är Abraham, Isak och Jakobs Gud, så som du bad tidigare idag. Abraham, Isak och Jakobs Gud, du håller inte på att bli tokig. Det är jag som talar till dig. Din pappa har haft ett hjärtattack exakt för två dagar sedan när du upplevde det här hjärtattack. Och han ska ha ett andra hjärtattack idag och dö. Men om du flyger till New York, alltså från Arizona, ska jag bota honom när du ber för honom. Och det där var helt crazy för mig. För jag levde som ett playboy. Förstår du playboy? Och jag skäms. Nu har jag tre döttrar och barnbarn. Jag skäms för den gubbe jag var innan jag var frälst. Men hur skulle Gud kunna tala till en sån som jag var? Men han gör det ändå. För han ser förbi vår kött och ser vem vi kan vara i anden. Och vem vi blir i anden är en helt annan människa än vem du är i köttet. Och det är därför det står i Bibeln att vi ska inte lära känna varandra efter köttet, men efter anden. Så ni ska inte bara lära känna varandra efter svagheter. Precis som vår unge predikant Reidar sa. Att titta inte bara på honom och hans svagheter och synd. Och så. Nej, vem är vi i honom? Vi blir en helt annan människa. Var och en av oss. Och det är det som jag prekar om idag, är förvandling. Att vi kan förvandlas. Gud vill hjälpa oss att förvandlas. Men det krävs ödmjukhet. Och ödmjukhet är inte blyghet. Blyghet handlar om rädsla. Ödmjukhet handlar om beslut. Att ödmjuka sig inför Herren för att ta emot hans nåd. Att ta emot hans hjälp. Att ta emot hans vägledning i allt. Är det någonting med Herren? Så jag nämnde det här första gången jag fick se någon väckt upp från de döda. Jag sa: är det någonting på väg hem från ett härligt spontant bönemöte i Florida efter vi hade kommit ut från bibelskolan? Och den helige ande sa ingenting till mig. Men du vet, han skriver saker på vår hjärta också, står det. Från det nya förbundet. Visste ni det? Gud talar till oss. Kunskapens ord, vishetens ord, profetier. Han talar till oss tilltal. Men han också skriver saker och ting i vår hjärta. Att du vet, att du vet, att du vet någonting utan att du vet hur du vet det. Och han skriver någonting på mitt hjärta. Och det är trosgava. Förstår ni? Gud ger tro för saker och ting. Urskiljning av andar. Det är inte att du alltid hör någonting. Du känner det. Så jag såg en bil med blinkande ljus. Så det är därför när det var blinkande telefon. Det var lite för tidigt i förkunnelsen. Så jag sa: vänta med det. Men det var en bil med blinkande ljus. Och jag stannade bredvid och jag sa: kan jag hjälpa dig? Och gubben sa till mig: det är för sent. Min fru har dött av en heroinöverdos. Jag väntar på ambulansen. Hon är redan död. Och jag sa: kan jag gå in och be för henne? Och han tittade på mig så som jag var från en annan planet. Men jag fick gå in. Jag bad för kvinnan. Hon väcktes från de döda i Jesu namn. Låt oss förhärliga Gud. Gud fortsätter att väcka folk från de döda idag. Och sedan gifte jag mig med den här fina killens mamma. Som heter Gunilla, en svensk. Och det är därför jag kan svenska. Och Aron, han är min yngsta, han är 21. Min äldste är 36.
Och hans mamma är en av de vackraste människor på jorden. Thank you, Aaron. Ja. Ja. Och hans mamma på vår bröllopsnatt var vi missionär med ungdom med uppgåva i Amsterdam. Och vi hade ansvar för att nå ut till prostituerade och deras kunder och Hells Angels. Och, ja, det var ett intressant ställe att plantera en församling faktiskt. Och jag var pastor i den församlingen. Och för detta knark, narkoman och prostituerad och allt möjligt. På vår bröllop hade vi biskop och för detta prostituerad. Vi hade allt. Och vi checkade in på nästa hotell och de kunde inte hitta vår bokning. Och när vi väntade där och Gunilla är i sin fina vit klänning och jag är där, då kommer någon springande personal med en död bebis i famn och lägger det på disken framför oss. Och bebisen var död. Och jag försökte pumpa det här lilla hjärtat och andas in över näsa och mun. Men den hade varit död, fick vi höra senare, 45 minuter. Då kan man inte göra någonting. Så jag gjorde som det står i Bibeln, Petrus gjorde. Jag vände mig bort mot en väg och sa, Gud, och Herre, öppnade mina ögon. Jag hade en så klar vision från Gud, så som jag aldrig haft sedan dess, denna natt. Jag såg i anden att det är alltid Guds vilja att göra mirakel, bota, väcka upp från de döda, väcka upp från rullstol, vad den är. Men han behöver att vi har uppenbarelse om det. Och för att ta emot uppenbarelse måste vi träna oss med det här toolkit som vi har från Herren. Alltså, vi har en liten låda av redskap från den heliga ande. Kunskapens ord, vishetens ord, trosgava och så vidare och så vidare. Vi måste träna oss på det. Och när vi tränar oss på att använda det, att hjälpa andra människor, då får vi hjälp också. Då får vi mer uppenbarelse. Låter det vettigt? Du snackade om träning förut. En kille som var... Du vet, innan man kommer till olympiaden är det 10 000 timmar man har tränat. I genomsnitt. Och de är ung. Så man börjar när de är jätteung. Vi kan träna oss i alla andens gåvor. Och i andens frukt. Det är ingen som börjar som en helig människa. Eller hur? Vi alla har våra problem. Men vi kan förvandlas genom att söka Gud, att bli uppfylld med den heliga ande ständigt. Och det är den ödmjukaste sak du kan göra. Bebisen när vi bad för den i Amsterdam, den väcktes upp från de döda också. Och jag fick lägga den i mammas famn när hon kom springande in 2-3 minuter senare. För det fanns ingen mobiltelefon på den tid, 1982. Och sista gången, den tredje gången som jag har sett i alla fall, det var på ett tag i Finland. Och hette det Helsingfors på norsk. Så jag var i Helsingfors och gjorde tv-program med någonting som kallas TV7. Och nu när jag är i Norge ska jag vara på TV10 och Studio 28 och Vision Norge nästa vecka. Men i Finland har jag ett program dagligen. Så jag väl, här är jag lite okänd, men i Finland, de flesta kristna känner till mig. För jag har dagligt program. Och där brukar man gå in till studio och då gör man 6 eller 7 program på en gång. Och sedan de visar det flera gånger på olika språk och så vidare. Så jag hade gjort program just om helande och mirakel. Och sen var jag på ett tag nästa dag från Helsingfors till Åbo, till Turku, till den var förut den andra största staden i Finland. Och jag brukar gå normal tag, men denna dag hade manat mig att gå första klass. Så jag var i den lite finare del på övre våning. Och det var en kille som var lika långt bort från mig som Aron är nu, min son. Och han dog på tåget. Och då hade jag var så full av den här eftersom jag gjort tv-program och undervisat om det. Så jag bara gick fram till honom och han var lite flintskallig. Kan du bara göra så här? Ja. Så jag la handen på hans huvud. Och
Jag talar ut i Yeshua Hamashiachs namn, alltså Jesu Kristi namn, att han skulle bli väckt till livet. Och sen har jag blivit så pass skandinavisk, för jag har bott här i 32 år, så jag gick och satt mig igen. Och han väcktes till liv och tittade runt omkring. Och du vet, det var ett mirakel. Och där satt jag. Och den heliga ande sa, upp och preka för folk vad som har precis hänt. Så jag gick upp igen och jag gick fram till mannen och hans hustru. Och konen, hon tittade på mig så här. Jag vet vem du är. Du är Rory Kay, jag har sett dig på TV7. Ja, det stämmer. Och jag sa, alltså jag vill inte vara för intim med det här, men har din man haft det här problem förut med sömnsjukdom eller så vidare? Du vet, diabetes, sockersjukdom, någonting. Nej, hon sa han bara var död. Och han lever nu. Och det var läkare var där som kunde intyga allt. Och då sa jag till dem i första klass, det som ni har sett just nu, det är Jesus Kristus är levande fortfarande. Och han har delat med mig en liten del av sin heliga ande. Och han vill dela det med oss alla. Och konan till den här mannen, hon är också troende. Och Gud vill ge sin ond till var och en av er. Och tillge er synder. Och ni har sett det här idag, Guds kraft. Och ni kan inte förneka det. Nu vill jag gå till Guds ord tillsammans med er. Det här, så när vi pratar om mirakel och helande, det är underbart. Men vet du vad kärnan är av frälsning? Det är inte mirakel och helande, för vi alla kommer att få en ny kropp senare. Tack och lov. Jag vill inte ha det här. Jag vill ha en snyggare kropp. Kanske som Helges. Ja. Ja. Du vet, kan du visa den bild som jag skickade pastor Albert av mig? Det är i slutänden av det där agreement. Ja. När min pojk tittade på det här bild, han sa, pappa, är det Photoshop? Och jag sa, nej, det är bara 40 kilo till. Ja. I alla fall. Helge, kom fram och vi läser lite Bibeln tillsammans. Vi kan ta bort bilden. Tack så mycket. Innan vi läser, jag vill gärna att ni tänker på någonting. Kommer ni ihåg att i bergspredikan att Jesus, eller kan jag säga Yeshua, om ni förstår mig? Yeshua har sagt mitt i bergspredikan, låt ditt ja vara ja och ditt nej vara nej. Kommer ni ihåg det? Nu vill jag profetera för flera av er personligen idag. Så säger Herren. När du låter ditt ja vara ja, folk kommer att lita på dig mer. Om du är osäker att du kan säga ja eller nej, vänta med att svara. Säg till den människan som har ställt en fråga till dig, ge mig lite tid att tänka på det här. Jag återkommer, jag ger mig ett ord. Förstår ni? Säg inte ja på en gång, säger Herren. Och säg inte nej på en gång, säger Herren. Men kolla med mig för visdom. Och jag vill leda era liv. Mycket mer specifik än du upplever idag. Det är ödmjukhet, säger Herren. Kolla med mig om du ska säga ja eller inte. Och här kommer en annan vinkel. Ibland Helge kan höra någonting och när han hör det blir ja! Eller hur? Ja. Det är den heliga ande som talar till oss när vi upplever det. Förstår ni det? Det är den heliga ande som talar till dig när du upplever det. Ja! Herren vill att
när du säger ja till någonting som andra håller på med, att du ska vara med. Du ska också hålla på. Ditt ja ska vara ja i ditt liv också. Det ska bli verklighet, säger Herren. Jag vill varenda gång det blir ett ja i dig. Att det ska bli verklighet i ditt liv. Förstår ni? Det är Gud som talar till oss. Kan du läsa från Filipperbrevet 2:13? Gud kan tala till oss från vår hjärta. Från vår längtan. Varsågod. Filipperbrevet 2:13. Vi kan sätta upp det gärna också. Filipperbrevet 2:13. For det er Gud som virker i dere, både å ville og å virke for hans gode vilje. For det er Gud som er virksom i dere, så dere både vil og gjør det som er etter Guds gode vilje. Gud er den som legger det her ja i deg. Men vet du hva mer Gud legger i oss? Nej! Har ni varit med om det? Det här trafficking av tjejer och sånt. När jag såg det första gången en dokumentär om det. Det blir inom mig. Nej! Det här är så fel. Och Herren lade i mitt hjärta tro för att engagera mig. Och idag har vi sett fler än 390 tjejer som har blivit fri från trafficking. Men jag vill gärna att det ska bli 390 000. Och Herren sa till mig, jag vill inte att du ska tigga pengar eller ta en massa med kollekt, du är redan 66 år. Jag vill att du startar ett företag. Och han gav mig namnet Made by God. Och vi startade ett företag som jag har i Israel som heter Made by God. Och det är allt ekologiskt. Och vi gör det till samma pris som normal mat. Så förstås vill folk ha ekologiskt till samma pris. Eller hur? Och Gud har sagt till mig någonting. Han har gett mig en plan. Han sa, när du börjar intjäna miljoner av kronor ska du utmana andra människor som är redan framgångsrik att matcha ditt givande. Så vi har redan Richard Branson från Virgin Airlines som matchar. Vi har i India folk som har lovat att matcha. Vi har flera. Och vi har inte ens börjat. Vi har börjat i som en första steg. Men Gud har gett mig tro för det. Du har saker och ting som när du ser det, det blir nej inom dig. Det som händer nu i Ukraina. Är det inte någon här i hela byggnaden? Vem är det som har haft i sig nej? Det här är fel. Är det någon? Engagera dig. Fråga Herren. Vad vill du att jag ska göra åt det här? För min del, jag var i Ryssland och bodde i Moskva 1993. Och jag ledde några general och överste och major till tro som var både ryska och ukrainska. Och vi startade en organisation tillsammans som kallas för... Det är ett väldigt långt namn på ryska. Men förkortad är det väckelserörelse bland officerer av moderlandet. Och det är ukrainare och ryssar och belarusser folk. Är du okej att stå där lite till? Det blir andra Petrus 3 är där vi går näst. Vi startade en organisation. Kommer ni ihåg efter olympiaden hur Putin tog Krimea? Krim? Är det någon som kommer ihåg det? Kommer ni ihåg att det var en krig där men ingen sköt varandra där i Krim? Jag känner de här två general på båda sidor. De är kristna. De vill inte skjuta varandra. Guds lösning på det här konflikten idag, det är kristna. Och det är våra böner. Så att det blir ett möte med Zelensky och Putin där det blir ett lösning. För hur du än tänker med korrumpering i Ukraina eller saker och ting bra för Ryssland och whatever, det är inte Guds vilja att vi ska låta mörda varandra.
att vi ska låta döda varandra. Jesus har varit väldigt stark med det under bergspredikan, eller hur? Faktum är att han har enbart plockat fram 5 vers från hela gamla testamentet i kapitel 5 av bergspredikan. Och han expanderar dem. Och vi ska gå in på det snart. Men kan du läsa 2 Petrus kapitel 3? Och vi läser från vers 9 till 15. Och innan han läser det, Petrus, ni vet vem Petrus är, va? Om du vill ha en snabb bibelstudium där du får väldigt mycket, ta de här 8 sidor av 1 Petrus och 2 Petrus. Det tar inte mycket tid. Du kan läsa igenom det snabbt, men det är så mycket där. Och vet du vad mer du ska läsa om du vet från Petrus vinkel? Markus evangeliet. För det var Petrus som gav det till Markus. Det som han skriver ner, de var så nära varandra. Men varsågod. Herren är icke sen med löfte, slik någon regner det för sent. Men han är tålmodig med oss, siden han icke vill att någon ska gå förtapt, men att alla ska komma till omvändelse. Men Herrens dag ska komma som en tyv om natten, då ska himlen förgå som ett kraftigt brak, och elementen ska upplösas av brännande hete. Både jorden och alla människoverk som är byggd upp på den ska bränna upp. Därför, siden allt detta ska gå i upplösning, och hur mycket mer bör dere då icke hålla med i en hellig färd och Guds frykt? Mens dere väntar på och framskinner Guds dags komme, på den dagen ska himlen förtäras av ild och elementen ska smälta och bränna. Elementen ska bränna och smälta. Och det är det här sista vers med Amazing Grace. Om du tar upp Amazing Grace efter han läser färdigt igen. Ja, varsågod. Men efter hans löfte ser vi fram till nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor. Därför, mina kära, när dere väntar på allt detta, lägg då vind på att bli funnet i fred av ham utan fläck och lyte. Och regn vår Herrens långmodighet som frälse, slik också vår kära bror Paulus har skrivit till dere efter den visdom som har gitt ham. Ni kan det här allihopa. Kom till mig alla ni som är trött och jag ska ge er vila, eller hur? Kvila. På vilket sätt ger Herren oss kvila? Först, han uppmuntrar oss att släppa kontroll på allting och lägga det över till honom. Omfamna korset, inte min vilja men din, och sedan låt oss uppfyllas med den heliga ande. Men det finns en sak till som gör hela skillnaden med utbrändhet eller inte utbrändhet. Och den kallas för Shabbat eller sabbaten, en av Guds 10 bud. Och anledning att många Guds tändare har gått in i vägen och utbrändhet är för att man har inte haft rätt uppenbarelse över det här. Men jag går dit snart, om du förbereder genom att titta på Hebreerbrevet kapitel 3, sista versen, och jag sjunger det här. Det här nästa vers, om du går till nästa. Med sången, det här sista versen, med att the earth is going to dissolve like snow. Just go down in the song, guys. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine. But God, who called me here below, will be forever mine. The earth shall soon dissolve like snow. Det är precis det som han har läst. Vi hade ett dom över hela jorden med översvämning under Noas tid. Det har hänt. Och det kommer bli eld i slutet. Allting kommer att bränna upp. Vi kommer att lyftas upp från jorden. Och det är inte att vi går miste om all förföljelse. Tänk på dem i Irak idag som redan förlorar sitt huvud. Jag är en vän. Ni kanske inte vet det här, men Nordkorea var det mest stängt land för evangeliet. Farligaste land fram till förra året. Nu är det Afghanistan.
Och en muslim som jag fick leda till tro, han blev avrättad av talibaner i Afghanistan för ett år sedan. Det var en man som hette Helge som var här igår, lite äldre Helge, som var MC för bröllop. Han har varit med att se inte bara 1500, men 2500 muslimer kom till tro. I deras lilla samhälle, inte ett stort samhälle. Och jag har fått förmånen att få se nästan samma sak i Göteborg. Vi har haft 1500 muslimer som har kommit till tro i ett samarbete med Smyrna kyrkan i Göteborg. Men nu läser vi från det här Hebreerbrevet. Och det här är Paulus som skriver till andra hebreisktalande judar. Och verkligen uppmuntrar dem att inte bara ha sabbat en dag per vecka. Men att leva i det här sabbatskvila där vi slutar från våra egna gärningar och enbart gör Guds vilja. Varsågod. Sista verset. Av kapitel 3 och sedan tar vi vers kapitel 4 kan vi läsa lite. Kapitel 3, vers 19. Ja. Så vi ser då att de kunde inte komma in på grund av vantro. Ja, kan fortsätta. 6 verser. Till och med 4. 4, 5. 4, 5. Siden det gjenstår et løfte om å komme inn til hans hvile, så la oss derfor frykte, så ikke noen av dere skal vise seg å være det foruten. For evangeliet ble også forkynt for oss, slik som det ble for dem. Men ordet som de hørte ble ikke til noe nytte for dem, fordi det ikke ble knyttet sammen med troen i dem som hørte det. For den som er kommet til tro, går inn til denne hvilen, men han har sagt, så sverget jeg i min vrede, de skal ikke komme inn til min hvile, selv om gjerningene var fullført fra verdens grunnleggelse av. For han har et sted talt om den 7. dagen på denne måten, og Gud hvilte fra alle sine gjerninger på den 7. dagen, og videre på dette stedet, de skal ikke komme inn til min hvile. Og 3 verser til. Siden det altså gjenstår at noen skal komme inn, og de som det først ble forkynt for, ikke kom inn på grunn av ulydighet. Altså mitt folk kom ikke inn på grunn av ulydighet. Men vi har fått tro, vi som er her. Allihop av oss, vi har fått som en gave tro. Det kommer från den heliga ande. Det är en av andens frukt. Herren vill hjälpa oss att leva i en kvile. Där vi får instruktioner från honom vad vi gör. Och följer hans instruktioner. Så det kommer bli så frestande för några av oss. Att bara jobba på och stämma träff och säga ja till möte. Men när du säger ja till möte som jag inte säger ja till, säger Herren. Då utesluter du tid till det som jag vill att du ska göra. Då försummas den tid, inte med dåliga saker, men med fel saker. Fel människor. Så Gud säger till oss, jag vill att du lär dig att kunna säga ja eller nej efter att du har bett. Och det är ödmjukhet. Och folk kommer att respektera dig mer när du inte säger ja på en gång. Och när du inte säger nej på en gång. Vi ska inte vara envis och lat. Vi ska vara ödmjuk. Kan du läsa de sista 3 verser precis efter det du har läst? Ja. Fastsätter han på ny en bestämd dag och säger vid David efter så lång tid. Idag, som det har blivit sagt. Idag, om dere hører hans röst, då förhärd icke deras hjärter. Idag om dere hör hans röst och förhärd icke deras hjärta. Ja, och ta vers 9 till 11 och det var det sista. Ja, därför gjenstår det en sabbatsvile för Guds folk. För den som har kommit in till hans vile har också själv fått vile från sina gärningar, slik Gud vilte från sina. La oss därför vara ivriga efter att komma in till den vilen, för att icke någon ska falla i det samma exempel på ulydighet. Jag har lite till jag vill preka idag och jag har varit lite långsam i början. Så jag vill hinna dit. Men kan jag be för er just nu för det här? Herren, jag tackar dig för den här underbara sabbatskvila som vi kan ha i dig. Där vi fyllas med din heliga ande och frid.
Och jag ber nu att du välsignar ditt folk med tro för detta. Att sluta med vår egna beslut, vår egen planering, vår egen vilja, vår egen liv. Och istället att vi omfamnar korset i ödmjukhet och att vi följer dina vägledning i alla beslut i Yeshua Hamashiachs namn. Amen. Nu tar jag slut änden av min predika och du kan sätta dig om du vill. Tack så jättemycket att du har hjälpt så mycket. Och det här är bergspredikan. Häng med mig nu. Orkar ni lite till? Ni får vara ärlig. Okej, okay, då tittar vi tillsammans på Matteus 5. För här är bergspredikan. Okej, okay, Matteus 4, då har det varit massor med folk som har blivit helad. Och då han sa till folkmängderna, gick han upp i fjället. Tillge mig min norsk. Men det blir lite snabbare om jag bara läser. Går det bra? Och ni kan följa med i Matteus 5. Och då han hade satt sig, kom disciplerna till ham. Han öppnade sin mun för att tala, lärde dem och sa. Och sedan blir det 10 saliga är ni när. Eller hur? Välsignelse. Och de sista 2 handlar om när folk säger allt ont om dig som inte är rätt. Och sedan går han in på att vi ska vara som salt och vi ska vara som lys. Eller hur? Så vi läser det här sista om lyset. Matteus 5 och 16. På samma måte ska deras lag lyset deras skinna för människorna så de kan se de goda gärningar deras och ära deras far, han som är i himlen. Ursäkta min norsk. Kunde ni förstå ändå? Gud vill att vi ska öppet präka evangeliet och leva ut evangeliet. Och ödmjukhet inte gömma undan. Men att låt hans mirakel vara känt. Låt hans verk bli känt. Några av oss, vi tror att det är så ödmjukt att vi har varit med om mirakel. Vi ska vara så tysta om det. Nej, ge vittnesbörd till folk. De behöver få höra om vad Herren har gjort. Och nu är det så viktigt de här nästa 4 verser. Pastor Albert, jag ber för dig nu i Yeshua Hamashiachs namn. Att den här ska bli din i framtid. Att verkligen att Gud inimpar det. Här säger Yeshua Hamashiach, Jesus Kristus. Tro icke att jag kommit för att upphäva loven eller profeterna. Jag har träffat så många predikanter som tror det. Att så snart Jesus dog på korset, all Guds tillbud försvann. Hela gamla testamentet försvann. Det är inte korrekt. Lyssna nu, det här är inte religiös eller judaizing eller något fel. Det här är Jesu egna ord. Och läs dem då. Du ser dem text upp framför dig. För sannolikt säger jag det här. För himmel och jord förgår. Som vi har läst om från Petrus. Jag har sjungit om. Ska icke den minsta bokstav eller en enaste tordel av loven förgå. För allt är uppfyllt. Den som bryter ett av de minsta av dessa budena och lära människorna detsamma ska kallas den minsta i himmelens rike. Men den som håller dem och lär andra dem ska kallas stor i himmelens rike. Han pratar om Guds 10 bud och Mose lov här. Förstår ni det? Den är helig, säger Paulus. Paulus säger det. Lagen är god och helig. Det är, visst är ni fri. Ni behöver inte leva som en juda. Lev som en som är Guds rikas människa. Vi får vara tillgivelse av synd på grund av vad Yeshua har gjort på korset. Men allt som finns i Bibeln i gamla testamentet är också visdom från Gud. För jag säger dera. Viss icke deras rättfärdighet långt övergår de skriftlärdes och fariseernas ska dera aldrig komma in i himlens rike. Det är Jesus som säger. Och sedan han påpekar, som jag sa, bara 5 verser. Han tar från Guds 10 bud
I nästa vers. Dere har hört att det är sagt till fäderna att du ska icke slå ihjäl. Och den som slår ihjäl blir skyldig för dömen. Men jag säger dere att den som blir sint på sin bror utan grön blir skyldig för domen. Han uppgraderar allting. Förstår ni? Han gör det mycket tuffare. Sedan kommer han till andra citering. Vers 27. Dere har hört att det är sagt till fäderna att du ska icke driva hår. Men jag säger dere, den som ser på en kvinna med begär har allierat driver hår med henne i sitt hjärta. Och det är därför fienden försöker locka oss in i pornografi. Men vi kan bli fylld med en helig ans självkontroll. Och då kan man bara säga nej till frestelse. Det står så i 1 Korinthierbrevet 10 och 13. Kan du ta upp 1 Korinthierbrevet 10 och 13 och sedan kommer vi tillbaka till Matteus evangeliet. Och jag är lite övertid, förlåt mig, Albert. Det där med vittnesbördet, jag bara upplevde att jag måste ge lite vittnesbörd i början. Dera har icke mått någon övermänskliga fristelse. Och Gud är trofast, han vill icke la dera bli fristad över ävna. Nej, när dera blir fristad vill han visa en utväg. Slik att dera kan hålla ut. Alltid finns den heliga andes hjälp så att vi behöver inte vara slav till någonsin. Du kan vara fri. Jag har varit slav till pornografi och till allt det här med orenhet, med tjejer innan jag var frälst. Jag är fri. Och jag lever fri. Och vi kan leva fri. Och det är Guds vill att vi ska vara helig. Och vet du vad helig går ut på? Att vara hel. Att vara hel. Tre verser till. Och sedan han går till skilsmässa. Han snackar om låt ditt ja vara ja och nej vara nej. Oh, jag älskar den vers. 37. Kan du ta upp det? Matteus 5 och 37 som jag citerade förut. Men låt deras ja vara ja. Kan vi vara överens från denna dag? Pastor Albert, är det okej? Okay? Från denna dag att denna församling ska utmärka sig i hela Norge. Att en församling som låter sitt ja vara ja och nej vara nej. Amen. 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 Det kommer att ändra era liv. Plus att folk kommer att lita på dig mycket mer när du säger det som du menar. Det finns hela kultur som bygger på att säga tvärt emot vad man menar. Det är så förvirrande. Jag växte upp i det i New York. Det är hemskt. I alla fall, nu går jag till de här. Jesus, han säger i vers 43. Dera har hört att det är sagt, du ska älska ditt nästa och hata din fiende. Men jag säger dera, det här Matteus 5 och 44. Älsk deras fiender, välsigna dem som förbannar dera. Gör gott mot dem som hatar dera. Och be för dem som ondskapsfullt utnyttjar och förföljer dera. Slik ska dera vara barn av deras far, det är vers 45, i himlen. För han lar sin sol gå upp över onda och goda. Vers 48. Därför ska dera vara fullkomna som deras far i himlen är fullkommen. Jag läste bara den här vers i 52 översättningar nu på morgonen. 4:30 till 5:30. Och det handlar om på hebreiska shlemim som kommer från shalom. Och det betyder hel. Hel. Till freds med Gud. Till freds. Hel. Gud vill att vi ska vara helig. Kan du vara fullkomna? Kan du vara fullkomna beroende av Herren i alla dina beslut? Ja. Kan du vara hel? I att du i allt lever beroende av honom. Av ham på norska, va? Är det så? Ham. Svar är ja. Jag ber för er nu och avslutar med detta. I Yeshua Hamashiachs namn. Att ni ska leva
uppfylld med den heliga ande genom barnelig tro att du vänder dig till honom. Jag ska säga er att det här nästa kapitlet där han ger Herrens bön, han också berättar det finns saker och ting som du ska göra i hemlighet. Fasta, bön, givande. Men vad vi gör i anden med helande och predikan ska vi göra öppet för alla. Och sedan till slut Jesus går vidare och han berättar i det här bergspredikan. Din far i himlen är så generös. Hur mycket mer vill han ge den heliga ande till dem som ber om honom? Som vi sa tidigare, här är den nya pakten. För detta är den nya pakten jag vill upprätta med er. Jag vill lägga mina lover i deras sinn. Och det är inte från gamla pakten nu, det är den nya. Det är inte de gamla han lägger, det är nya instruktioner. Jag vill lägga mina lover i deras sinne. Guds ja är jag. Han vill dagligen lägga instruktioner i deras sinn och skriva dem på deras hjärta. Jag vill vara deras Gud. Jag vill att ni ska vara mitt folk. Mm. Och ingen av er ska längre behöva säga lär känna Herren, för ni ska lära känna mig från den minsta till den största. För jag vill vara nådig över deras orätt. Och deras synder och deras lovbrud ska jag aldrig minnas mer. Herren, jag ber nu för ditt folk att den här nya pakten ska bli en verklighet av var och en av våra liv. Att vi ska dagligen ta emot instruktioner. Mm. Att vi ska uppleva att vi är dina representanter med vår vittnesbörd. Även om vi är bara i begynnelse. Tack Herren att vi kan göra massor med fel och du alltid tillger oss. Och väljer att inte tänka på det som vi gjort fel. Och tack Herren att du vill förenas med oss mer och mer. Jag sjunger välsignelsen över er nu på hebreiska. Och jag upplever att det är egentligen den förbön många av er vill ha. Är bara välsignelsen. Och då sjunger jag det över er. Och det som det betyder på hebreiska, jag förklarar för er på svensk. Det är, må Herren välsigna dig i varje område i ditt liv. Till den mått som du gör honom till Herre av det området. Det är upp till dig. Han vill välsigna dig i varje område. Må han bevara dig tills Jesus kommer tillbaka. Må hans ansikte lysa. Må han smila när han ser hur ödmjuk du är för att ta emot hans nåd i alla områden. Mm. Och till sist må ditt ansikte lysa med hans frid när han fyller dig med sin närvaro. Yevrecha Adonai. Yevrecha Adonai ve yishmerecha. Ya'er Adonai penavileka vihuneka. Yis Adonai penavileka ve'yaseh. Lecha shalom b'shem Yeshua ve'aba ve'ruach ha'kudish. Var versignet i varje område av ditt liv. I Yeshua HaMashiach's namn. Amen.